Hej allihop och välkomna till en alldeles ny video från kanalen. Idag ska vi prata om en bok av Jonas Gardell. Om ni inte vet det så laddade jag upp en video på YouTube om en trilogi av Jonas Gardell som torkar aldrig tårar utan handskar. Ni kan gärna kolla på den. Idag ska vi prata om Ett lyckligare år som gavs ut i 2021. Det är en bok som handlar om kampen för queerrättigheter och Sveriges queerhistoria. Jonas Gardell har verkligen gjort sin forskning för att skriva boken. Han försöker lyfta fram några pionjärer från Sverige som vågade tänka att någon gång så skulle queerfolket ha ett lyckligt slut. Boken har två aparta delar. Den första handlar om Pontus Bjäckner. Han är en väldigt känd filosof från Sverige. Vi får följa honom när han börjar i Uppsalas universitet där han läste filosofi och teologi. Han var djupt religiös. Det är där i universiteten som han upptäcker att han gillar män. Man måste ju komma ihåg på den där tiden i 1850 eller 1860-talet så fanns inte ens ordet bög eller homosexuell. Det fanns bara en kompakt tystnad runt det här ämnet och ett vakuum. Han hade inte ett ord för att beskriva sig själv. Han tänkte bara att det inte var rätt. Så fastän han inledde en kärleksrelation med en kamrat, German Bjernström, försökte han tvinga tillbaka sina känslor och istället fokusera på kärlek till Kristus och Gud. Man hade inga referenser om de kunde vända sig till exempel. Pontus Bjäckner är väldigt känd inom gay-rörelsen i Sverige eftersom han skrev mycket om sin läggning och om hur det var att vara bög i sin ungdom. Han skrev flera dagböcker som sammanställdes till ett verk. Psykologiska självbekännelser som bara kom ut efter hans fru och hans barn hade dött. I sina psykologiska självbekännelser tar Pontus ett annat perspektiv. Han sa att kärleken är något Gud ger och något Gud inte kan förbjuda oavsett vem man älskar. Så han avslutar sin berömd bok med dessa ord. Skall den tid någonsin komma då den natur jag var i min barm får sin religiösa och rättsliga frigörelse och befrias från skam och näsa. Han har blivit en väldigt tydlig förebild inom, som sagt, gay-rörelsen i Sverige. Och med dessa ord så tar Jonas Gardell oss fram till andra delen i boken som handlar om kampen om queerrättigheter under 1970-talet. Vi följer Ronny som har bott hela sitt liv i Örebro som var en liten ort i Sverige. I ett litet samhälle som Örebro på den där tiden så var det inte så vanligt att se bögar. Att man vågade komma ur garderoben och säga helt öppet att man var bög. Men Ronny var väldigt öppen när det gällde sin läggning och skapade faktiskt Sveriges första queerförening. Han blev väldigt tydligt inspirerad av Stonewalls-revolten i New York i 1969 och ordnade Sveriges och faktiskt Europas allra första Pride-tåg. Bara 14 stycken deltog i tåget genom Örebro. Det var jättesymboliskt och det är en väldigt viktig del av Sveriges queer-historia. Det är inte så många som vet om det här. Gardell lyfter också fram Kerstin och Vanja till exempel som
också var en del av Sveriges första queerförening som hette Gay Power Club Örebro. Kerstin och Banja var tillsammans som ett par. De var faktiskt det första lesbiska paret i Sverige som vågade publicera en förlovningsannons i Aftonbladet fastän det inte var lagligt att gifta sig som homosexuella på den där tiden. Och de fick ganska mycket uppmärksamhet, de blev intervjuade och så vidare, men de har blivit glömda av historien. Och det är därför jag tror att Jonas Gardell gör en väldigt bra jobb som författare. Det är viktigt att veta lite mer om vår historia. Någonting som kan vara lite svårt när det gäller stilen i boken är att i första delen så skriver Gardell med en mer omsorgsfull och målande stil som är kanske lite mer gammaldags. Å andra sidan så kan man bli lite chockad när man läser några scener från första delen eftersom Pontus inleder flera romantiska relationer med folk, med män som skulle nu betraktas som mindreåriga eller nästan mindreåriga. Så det skulle betraktas nu för tiden som pedofili, vilket är helt klart helt skandalöst och jag inte respekterar. Men man måste ju komma ihåg att det var annorlunda då. Man romantiserade mycket den grekiska och latinska kulturen, så det var inte så omoraliskt. Jag tror att det är en bok som är väldigt bra att läsa, så om ni inte har gjort det så kan ni gärna göra det. Tyvärr så finns det bara på svenska. Om ni har läst en annan bok som handlar om samma sak så kan ni gärna skriva en kommentar och rekommendera den till mig. Det var allt för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och vi ses snart igen.